helvete klart. Utan att tänka snap. Kolla på min jävla dunderkurv jag käkade idag. Fy fan fin den var. Jag gjorde ordningen sån där riktigt fet korv. Var det med ägg och macka eller? Med hög kötthalt och sen kuk. Nej, det här kuk var inte. Och sen kuk. Det var det bästa med kurven alltså. Gå och lägga sig i sängen så dags, jobba imorgon, semestern slut. Fucking feels bad man. Frysbox, tack så jättemycket för dagen. Och så jävla gott. Säg... Eller så kan ni säga godnatt till Fryox. Vart, vill någon spela något? Chatten, it's a trick, send no reply. Kolla, det var det här jag menade. Det var det här jag menade, det här är subsandis. Ingen som vill spela någonting för så. Oh my god. Vad är det som händer? Jag vet inte. Fick du bossen? Ja. Va? Vad var det där för buggträff? Jag vet inte, jag var på den där på min skärm. Ja, du tvärsavade den ju. Jaha, okej. Okay. Wow. Previously. Kan du lämna? Ja, det är ingen grej. Ja. Du lär ju typ starta om ditt spel eller någonting. Jag testar bara söka så här själv en gång. Det är bara tweeta Apex och säga, nej dumma, vad jobbar ni? Vad fan är det som händer? Nej. Clients game has been banned. Tänk såhär, jag är inte bannad, jag vill inte spela det här nu. Nu är det bara allt F4 i och för sig. Nu då! Det, jag kom så här långt förra gången också. What? Va? Nej, vänta. Vänta. What? Va? Ursäkta! Va? Nej! Fan, vänta, är du seriös? Nej, jag tror inte på det här. Jag tror inte på det här. Fuck off eller? Va? Är jag f***ing anbannad? Bara fuska igen då, eller hur? The next day. Men ja, är det det som jag... Ja, okej. Okay. Mm. Jag vet att du provade om dagen. Var det det? Jag tänkte inte. Nu har ni kartan. Helvete är den riktigt kass. Bartman, the client's man. Game account has been banned. Apex, Apex. Skämtar du med mig? EA. Vad är det här? Jag var anbannad igår och sen bannade du mig igen. Vad är det som fucking händer? Kan ni förklara det? Jag menar, jag är lugn. Åh nej. What the f***. Åh. Two, one. Boom, baby. Det går in. Hur går det här då? Jo då. Kolla skottet. Det är sol även i Norberg. Du, om det är sol, ser du mina fucking ögon eller? Jag ser ingenting, vad är det som händer? Ja, jag öppnar den här tror jag. Okej. Kart. Chatten, varför är ni så döda för? Vi har ju sagt att ingen gillar Heroes. Det är kult! Men alla går ju AFK då. This can't be right. Na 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 na. Hello. Na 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 na. Ah, Rufs har skrikit på dig. Jaha, hej Rufs. Built them doors and turn them lights down low.
Put some music on, it's soft and slow. Oh, baby, we got a place to go. Go! I hope you understand. I've been thinking about this all day. Dålig autotune, eller hur? När ens autotune på gram kukar ur. Kolla imorgon eller? LG, kommer du? Eller just det, du är typ 12. Du får ju f*** dricka öl. Jag är bjuden. Jag är faktiskt 13. Ja men då så, då jävla, kan vi knulla också. Twitch, it's only a joke, okej? Okay? Jag tar över den där, gör något coolt. Är du med eller? Den var ganska nasty då. Den var ganska. Jag gillar den. 6, 7. Och sen ja. Witcher 3 som men du, du är ju inte klar med Evil Within. Varför har du bockat för den? Ursäkta? Du är inte klar hallå? Med det spelet. Jag hör det lite då. Kompas, du är inte klar med Evil Within än. Jag hör inte vad du sa. Men vi spelar lite raketligan tycker jag. Ja, jag är med. Åh, det är dags. Nej. Jo. Åh! Oh! Alltså! Eller? Det var dock en snabb. Det var ett snabbt ceiling shot det där du. Ja, ja. Jag är med. Wow. Det är lugnt. Han lägger en f***. Dunder till mig. Woo baby! Vad hände där? Hallå? Jag f*** levererade. Jag sa att han la en jävla dunderpass till jag med. Lev för helvete. Det är väl det enda man kommer göra när man blir pensionär. Sitta och runka i jävla hörn. Fy fan. Ja, det var jag längtade till att bli pensionär. Fy fan. Då kan man sätta sig och runka i en park och bara skylla på att man är dement eller något. Nej! Han var där uppe. Vadå säger du? Kommer du från taket? It's raining men's! Eller oh, det kanske blev... Det blir en annan sak när man säger det så. Spelar han fortfarande? Oh, mycket Rocket League! Guskar han? Ja. Ja, det var han spelar Rocket League. Jävla Corpus, vilken save! Tack så mycket chatten, tack, tack. Oh, jag var nära. Jag var nära att göra det. Åh, jag trodde du skulle åka och freestyla. Tror du att jag skulle freestyla? Här har vi den. Boom baby! Vilken pass! Boom baby! Boom baby! Där har ni! Där har ni! Där har ni! Där har ni! Vad spelar vi då, MB? Jag håller på att fixa med CS. Ja, går det bra där då? Ja, jag tror det. Ja, men vad kul. Den går definitivt bättre för mig än vad jag gör för dig. Nej, ja. Hur går det med moppemörsen? Går skitbra, hur går det med din viktnedgång? Väger du 40 kilo än här då? Jaha! Jaha! Hur? Nej, nej, nej! Kan jag hoppa ut i det här spelet? Går det att hoppa ut och spöa bilisterna bakom en? Är det en möjlighet? Hur får jag böter när han kör in i mig bakifrån? Det är inte så det går till! Då har inte han hållit med avståndet ordentligt! Kan jag hoppa ut eller? Chatten, ni som kan det här spelet. Vad trycker jag på? Och så är det allt F4, okej okay då? Hur fan bra det går. Nej men kolla här, här jag har en liten gömma med choklad. Kör lite rakled och du rakar dig igen. Ta inte ut din frustration på oss trevliga människor. Jag skulle aldrig någonsin göra det faktiskt. Skulle aldrig någonsin ta ut det på er trevliga människor. Tack så mycket, för $3 by the way, uppskattas. Det kallas faktiskt Shave November, eller? Var det det hette? Ja, det var det, ja, exakt, ja. Köper det imorgon, fan. Right, oh. Hold to pick up.
Jag som trodde att du var vacker. Rassan. Oj, jävlar, han sked ner mig bara lite grann. Kolla, nej men. Fan, är det med dig? Kittos. Börja lira FIFA. Nej, fy i hela helvete. Fy fan, nice. Nu håller vi på och filmar saker här. För en jävla gångs skull är jag duktig och bädda sängen. Vem kommer då? Vem kommer då? Va? Vad gör du, Link? Vad du säger till ditt försvar? Jag hoppas att jag kommer också ha en trevlig helg. Och kör på det. Utropstecken Snap. Lägg till mig på Snap. Utropstecken Insta. Följ mig på Instagram. Och utom säkert YouTube om ni fortfarande vill ha mer utav mig. Men jag vet att ni vill ha mer utav mig, right? Hörru.